De 11 ekipagen har nu 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V65s andra avdelning. Ganska jämn inledning. Nummer 2, Elwoods Playmaker. 3, Adamo kör om ledningen. 3, Adamo till ledningen. Galopp i starten för 9, Slide So Easy. Nummer 3, Adamo leder följd av 2, Elwoods Playmaker. Galopp i kön 4, Shadow Tinghöj. Framåt först i andra spår. Kommer nummer 6, Moondancer. Vi får då andra utvändigt för 11, Joe Mama. Kort lucka till femte hästen som är nummer 1, Apple Chip. 500 meter gick på 12,7. Nummer 11, Joe Mama, har gått ner som tredje häst på innerspår. Först i andra spår då nummer 6, Moondancer. Som i sin rygg följs i andra utvändigt utav... Som två i andra spår. Där har vi nummer 8, Speak Party. Som nu kommer via tredje spår. Samtidigt som ledaren nummer 3, Adamo, kommer till varvet och passerar kilometern på 17,4. Nummer 8, Speak Party, är på gång. Tredje utvändigt strax för 5, Kaltina Vabene. Fjärde utvändigt 10, Marathon Broline. Sist i andra spår 7, en Corazon. Näst sist på innerspår nummer 1, Apple Chip. Allra sist på innerspår nummer 4, Shadow Tinghöj. Mindre än 900 meter kvar. 3, Adamo leder på utsidan. 8, Speak Party. Ryggledare nummer 2, Elwoods Playmaker. Andra utvändigt för nummer 6, Moondancer, som bakom sig har nummer 5, Kaltina Vabene. Som nu kommer via tredje spår med sig. Tredje spår 10, Marathon Broline. 1500 meter gick på 17,6. Med nummer 3, Adamo i ledningen. 8, Speak Party på utsidan. Fortsatt i spåren nummer 5, Kaltina Vabene. Med där bakom i tredje spår 10, Marathon Broline. I rygg på ledaren 2, Elwoods Playmaker. Andra utvändigt för nummer 6, Moondancer. De är väl samlade med 300 meter kvar. Klockan ringer, dags för upplopp. V65-2, nummer 3, Adamo leder. 8, Speak Party på utsidan. 3, Adamo leder, 8, Speak Party kommer i närkamp i andra spår. 2, Elwoods Playmaker ner på stretchen. 3, Adamo eller 8, Speak Party som kommer närmare och närmare. Längre ut kommer de också hastigt. Stenhårt mot linjen, 8, Speak Party. Resultat lopp 4, V65-2, Karlsbergs lopp.
segrade gjorde nummer 8 Speak Party, Flemming Jensen. 2 blev nummer 6 Moon Dancer, Oscar Florhed. Vad det gäller tredjeplatsen så ber vi att få återkomma. Måldomarnämnden studerar löpningsfilmen och målfotot. Men segrade gjorde alltså nummer 8 Speak Party, som är uppfödd i Danmark, ägd av Anne Larsen Apps Danmark, tränad och körd av Flemming Jensen. Och vi hälsar hela kretsen kring Speak Party välkomna fram för prisutdelning. Varsågoda. Flemming Jensen väljer att sitta kvar. Vi kan väl springa efter honom lite grann. Han är vinnare med Speak Party. Grattis. Ja, tack. Vad tänker du på föran inför det loppet? Nej, det är klart spåret, så får man vara lite försiktig för start och kom ner och fick sådan en ganska okej position. Men jag tycker med ett drygt kvar, eller bagkvar, att det var väl tvungen att köra fram och se. Och satt hon ju igenom sidste k och fanns det var lite trött, men ind på upploppet där drog tjusarna så. Hur bra koll hade du på dem invändigt och utvändigt om det slut, för det var hårt i mål? Ja, det är klart, där kom ju många och... Ja, hon har mycket att lära inte vidare. Grattis! Tack! Här segrar flera då Speak Party och Flemming Jensen efter segern i lopp 4 som var Carlsbergs lopp.